Vi försöker använda oss av det här med 10 logaritmer i ja, något hyfsat verkliga exempel. När kan man använda det här egentligen? Vi tar från boken 4360. Fridas pensionsförsäkring lovar 3% årlig ränta. Hon har placerat 100 000 i försäkringen och har 35 år kvar till pensionering. Hon har räknat ut att värdet måste uppgå till minst 250 000 för att hon ska ha råd att bo kvar i lägenheten. Räcker pensionsförsäkringen? Och sen ska vi kolla vilket är det minsta belopp hon har kunnat spara och det ändå ska räcka. Och som vanligt, vanliga formen, y är lika med c gånger a upphöjt till x. När vi har med ränta att göra. Y, vad är det nya värdet? C, vad är det gamla? A, förändringsfaktorn, procenten alltså. Och tiden. Räcker pensionsförsäkringen? Det vill säga, kommer hon att få 250 000? Ja, då är det nya vi ska räkna ut. Vi räknar ut y. Ja, vad var det gamla? Hon placerar 100 000. Då har vi 100 000 som det gamla. Gånger förändringsfaktorn. 3% årlig. Alltså blir förändringsfaktor 1,03. Och upphöjt i hur många år det var. Och det var 35 år. Ja, vi stoppar in det där och slår det på räknare. Helt enkelt. Och då kommer vi få 281 000 386 ungefär. Så kan vi svara på, räcker Fridas pensionsförsäkring? Ja, den skulle ju upp till 250 000. Så vi kan ju definitivt säga ja. Den räcker. Hon kommer få mer än 250 000 och kan bo kvar i lägenheten. Och så på B, vilket är det minsta beloppet hon har kunnat spara? Så det man frågar efter då, det är ju det gamla värdet. Så nu vet vi det nya. Det ska upp till 250 000. Det gamla vet vi inte. Det kallar de för C. Förändringsfaktorn är fortfarande 1,03. Och tiden är fortfarande 35 år. Och nu kan man göra på flera sätt här egentligen. Men om vi ska räkna ut C. Ni får kalla det X om ni vill. Det spelar egentligen ingen roll. Så om vi ska räkna ut C. Då måste ju den bli ensamt. Då vill vi inte ha den här här. Ja, då delar vi med den. Alternativt att man räknar ut vad det här blir. Och får tal av det. Men det kommer bli många decimaler. Så jag har kvar det sådär. Och så måste vi dela på den sidan. Stryker vi dem. Så 250 000 delat till 1,03 upphöjt till 35. Nu är det lite så här, man måste lära sig miniräknaren hur man ska slå det här också. Men det här kommer att bli ungefär 88 846. Så många kronor måste hon sätta in från början för att hon ska få ihop 250 000 och kunna bo kvar. Så det är det minsta. Ja, en till från boken. 4366. Och då ska vi kolla på folkmängd. Så i början av 1900, år 1900, så hade vi 5,1 miljoner som bodde i Sverige. Och i början av 2012 så hade vi 9,5 miljoner. Så för det första, med hur många procent per år har befolkningen ökat i snitt? Det kommer inte vara likadant hela tiden, men i snitt. Från 1900 till 2012 eller 2012. Samma som vanligt har vi. Jag skriver upp den här igen. Y är lika med C gånger A upphöjt till X när det är procentuell tillväxt. Och nu börjar vi kunna att Y är det nya, C är det gamla, A är förändringsfaktor och X är tid. Så vad vet vi här? Vet vi det nya? Ja, det nya är 9,5 miljon. Nu skriver jag inte ut alla nollor utan vi kan ha det som miljon. Är lika med det gamla som var 5,1 miljoner gånger förändringsfaktorn. Vet vi den? Nej. Kallar vi den för X eller A? Därför att
Så här kan ju också formeln se ut. Det är samma formel, bara det att det beror på vilken vi inte vet. Jag sätter x där nere, så vi säger att vi använder den formeln. Upphöjt är hur många år det är. Och hur många år är det? Ja, det måste bli 112 år. Ja, vi ska lösa det där. X ska bli ensamt, så den måste bort. Vi måste dela med 5,1. Dela med 5,1. Om man vill nu kan man sluta här, men risken är att det blir väldigt ojämnt. Så jag har kvar det. Det där stryker vi. 9,5 delat till 5,1 är lika med x upphöjt till 112. Och nu måste vi tänka tillbaka några genomgångar och några avsnitt här. För nu är det ju inte logaritmer vi ska ha. För logaritmer, det var ju när x satt där uppe. Nu sitter ju x här nere. Och hur var det då då? Jo, då skulle man ju ta upphöjt i 1/112 del på båda sidor för att få fram x. Så vi ska ta 9,5 delat i 5,1 upphöjt i 1/112 del för att få x. Och då kommer x att bli ungefär, om jag slår det på det där på räknaren, det borde vi ha lärt oss. Nu hoppas jag. Vadå? Och det borde bli 1,005 och 6. Ja, hur många procent per år har befolkningen ökat? Ja, det här är förändringsfaktor. Så 100,56%. Alltså har det ökat med 0,56 procent per år i snitt. B. Hur många människor kommer att finnas i Sverige år 2050 om vi antar att folkmängden kommer att öka på samma sätt? Ja, det är ju samma formel, vilken vi nu använder oss av. Och ska vi tänka nya, vet vi det? Nej, det vet vi inte. Det är det som är frågan, hur många det kommer att finnas. Och sen då? Vet vi det vi börjar på? Ja, och här kan spela ingen roll vart vi börjar. Om vi börjar på 1900 eller om vi börjar på 2012. Därför att om vi börjar på 1900, då är det ju 5,1. Men då är det ju visst antal år. Då är det ju 150 år till 2050. Men vi kan även börja på 2012. Och då börjar vi på 9,5 miljon. Men då blir det inte lika många år. Då blir det 38 år. Så om vi säger att jag börjar på 1900. Då blir det gamla värdet 5,1. Gånger förändringsfaktorn. Det var ju den vi räknade ut här nere. 1,0056. Och nu är det bäst om man har kvar hela talet. Inte avrunda, utan för då blir det ju mest exakt. Och upphöjt hur många år är det då då? Ja, jag tog ju från 1900, så då är det alltså 150 år. Ja, jag slår det på räknare. Och vad kommer jag få då? Då kommer jag få ungefär 11,7. Och det var ju miljoner. Som det var. Sen tror jag att vi lägger till en fråga här. En C. Och att jag frågar när. När kommer det att finnas, vad vi säger, 10 miljoner. Nu skriver jag bara när finns. Det. Miljoner. Ja, när finns det 10 miljoner? Ja, det är samma formel. Och när det är när, då är det tiden man frågar efter, så då tar vi den. Ja, det nya värdet. Ja, det är det som kommer att bli. Det är 10 miljoner. Det gamla värdet. Ja, det kan ju vara vilket som helst igen. Vi säger att jag tar 9,5 nu. Jag utgår från 2012. Förändringsfaktorn är ju samma. Och tiden vet vi inte. Vi kallar den för x.
det här ska bli ensamt, jag vill få bort 9,5, så då delar jag med det och delar med det. Det här kommer att bli ojämnt, så jag låter det stå så. Upphöjt till x. Och hur var det vi gjorde nu då? Jo, när x var där uppe, då tog vi log på båda sidor. Log 10 delat till 9,5 är lika med x gånger, nej, nu ska jag inte hoppa så där snabbt. Log 1,0056 upphöjt till x. Då fick jag flytta fram x:et framför. Så log 10 delat till 9,5 är lika med x gånger log 1,0056. Och hur får vi fram x nu? Jo, vi delar ju med log 1,0056. Delar med log 1,0056. Och då försvinner det där, eller det stryks. Så vi har att, ja, vi slår det här på räknaren, log 10 delat till 9,5. Nu kan det behövas parenteser här. Delat till log 1,0056. Och då kommer vi få att 9 ungefär är x. Så vad svarar vi då? Jo, vi svarar att vilket år det kommer att finnas 10 miljoner. Jo, det är 9 år från 2012. Så alltså år 2021 kommer det finnas 10 miljoner.